Tjena, det är min Strobs här och det är lite setup-video till förändringsmant och special. Och så där ser jag ut. Och jag kan börja ha typ lite handklar till när jag ska träna. Så, ljuset är ganska dåligt nu, men min lampa är typ sån el, vad heter det? Typ strömsparande grej som är shit. Så ja, det kan ta en stund. Xbox, inte 360 då. Wii. Där är en Wii Fit grej. Wii Fit spel. Här är en TV. Där är en sån där Wii Fit sensor. Här är en Wii, helt vanlig kontroll. Där är PlayStation ganska dåligt. Eller ganska dålig bild. Där är en Wii spel. Eller spel, vad säger jag. Filer. Pirates of the Caribbean filmer. Ja, där är i alla fall kontroller. Och jag kan komma här till min säng, till min fondvägg, allt annat är vitt. Vitt. Jag är här på fönster, där är en datastol. Och där med. Här är det LAN-bord till min kompis, eller så, om den som jag skulle låna mig sitter där då. Där har lite chips. Där är mössa. Där är en helt vanlig datormus. Vitt till Series headset, Razer, Razer paintboard och en tillfällig data, en BenQ 24-tumsskärm, typ, ja, lite random shit här. Det var allt för mig, så bye. Tjena, det är min Strobsa och detta är lite Cinemakällning som får 100 prenumeranter special och jag har förberett mig lite vatten här. Lite så kåla glas, så jag borde sitta där. Så här har ni en liten skräckkanel. Ja, här är vi. Och jag ska fylla på. Så då, nu är jag tillbaka och jag fick komma till sitten. Och det är inte konstigt att äta detta. Det gör man. Och innan vi sitter igång så vill jag ta kanelbocken där det står kanel. Och nu ska jag göra allting. Nu ska jag göra allting. Äta det här. Och ja! Jag har kommit tillbaka nu. Så, skicka. YOLO. Sådär, det var allt för den lilla challengen och glöm inte att gilla.